Tjena och välkommen till ännu en spel idag, Sonic Adventure 2. Det här är faktiskt näst sista avsnittet på Heroeside. Och i förra avsnittet så var vi Sonic och gick och skulle hämta Amy som Eggman har tagit. Och han hade sin fake emerald, men Eggman visste att det var fake, så han skickade Sonic ner i rymden och den här lilla barrikaden som Sonic var i exploderade. Vi ska se vad som hände. Ja, just det. ursäkta. Han dog ju inte. Han använde sin Chaos Control med sin fake emerald, och det funkade. Men nu är det Final Rush vi ska köra. Det är allra sista banan på Heroeside. Så vi kör igång, och den här är riktigt jädra nice, den här banan. Det är den svåraste banan av alla, tror jag. Ja, det måste vara den svåraste. Oj, nu går det riktigt långsamt. Vi är uppe i rymden och Sonic är så cool så han kan andas uppe i rymden. Riktig badass. Nej, men. Wow! Åh, det är nästan bara grindingbanor det här. Så. Men man måste verkligen vara försiktig, för om man ramlar ner här nere i jorden så dör man. Och undrar varför jorden är så stor. Det är inte det är helt blått bara. Det är en massa vatten här nere. Men vad kul. Och yes. Jag är så rädd för att vara ner nu. Jag har inte gjort några avsnitt på ungefär 5 dagar. För att jag har helt enkelt inte hunnit ha gjort andra grejer som jag brukar göra när jag inte har tid. Ja, man brukar göra andra grejer när man inte har tid. Så. Det går hittills, så går det riktigt bra. Skit också. Jag får lite börja om här. Så nu ska se vad jag tar denna gången nu då. Ja. Nu kör vi igen. Jag klippte bara bort den lite. Och här ska man trycka på A och B, så gör han sin coola jump-grej. Wow! Nej! Och nu tillbaks igen. Och här var det här med jump-grejen igen. Och ursäkta om jag dör så här mycket nu, jag brukar inte göra det egentligen. Ja, sånt händer. Så... Wow, där gjorde jag faktiskt ingenting. Men sånt händer och det får man leva med. Och jag vill inte bli sur att jag dör, för det är inte meningen att jag ska få A-rank här heller. Bam! Och kameran här är inte den bästa, eller tyvärr. Så. Och checkpoint. Yay! Bara bra ifall jag skulle dö igen. Så. Pam! Det är de här robot-slime-gubbarna som jag kallar dem för. Var det robot-slime-gubbar? Nej, vad var det? Slime-gubbar med robot-huvud. Robot-huvud. Det är fint. Så nu kommer vi till grindcellet igen. Så let's grind. Yeah, checkpoint. Yeah, jag klarar en sån här. Dö inte! Ja. Nu jävlar ska jag inte dö. Bam. Jag skulle ta den lila sidan, tror jag.
Ja, det är snöigt. Vi kan ta den här vägen också. Så tar vi raketen och flyger igenom. Och pam! Och den här sidan är också bra. Då. Nej, det är inte alls. Vi ska ner hit, ska vi. Jag skulle egentligen ha tagit den lila sidan på grinden, men gjorde jag inte. Och hit kan jag fortsätta gå. Vänta. Yes! Nej! Nu är vi här vid den här stolpen igen. Och vi klarar det. Nu vill jag inte dö igen, jag orkar inte. Oh. Och där klarade vi. Ja! Och här kommer de här igen och det är blå, så man tar alltid blå. Och så som på första banan på City Escape så kommer det några sådana här grejer och man ska springa ifrån dem. Och i City Escape var ju lastbil, men nu är det, jag vet inte vad det är, springande saker. Och här var det goal! 4 minuter tog det. Ja, jag failade ganska många gånger så jag har klippt. Har ni kanske märkt redan. Ett E såklart. Men jag klarar i alla fall och det är det huvudsaken. Och där var allra sista banan slut. Men, är det verkligen slut på allt nu? Det får vi se. Det får ta och se nu. Outside space calling arc. Cannot countdown. Nu hann jag inte. Jag läser. You never cease to surprise me, Blue Angel. A shadow. I thought that capsule you were in exploded in space. You know what can I say? I die hard. You actually saved me. Det är nog fake emerald som Sonic gjorde sin Chaos Emerald, eller vad heter det? Chaos Control, så han använde sin fake emerald och gjorde Chaos Control och han klarade Sonic, som tur är. Annars skulle han antagligen dött. But you know, I can't let you live. Your adventuring days are coming to an end. Och nu ska vi ha värsta duellen mot Shadow. Det är den sista bossen på Hero Side. Så vi kör igång och möter då Shadow. Men det är inget race man ska göra, utan man ska faktiskt döda han. Okej, det där var inte bra ut. Man ska typ... Jag brukar ju såhär, jag brukar rulla på honom första början. Så använder han sin case-kontroll och inte dör. Så man hör då att han säger någonting, jag vet inte vad han säger. Där kommer han igen och jag brukar alltid störa så här. Men efter han har gjort, man har gjort det 3 gånger eller 2 gånger så kan man inte göra det längre. Då... Förkasta nu. Nej, nu. Nu kommer han antagligen hoppa över mig när jag gör den där. Tar vi och kollar nu då. Oj. Ah. Ja, så det handlar på över där nu. Så det går inte att göra längre. Ibland kan det ta gå jättelångsamt att röda den här, men det kan också gå jättesnabbt. Men om vi har tur, om Shadow kommer emellan ringarna som gjorde där, kan man göra så där. Men vi bara en träff var. Ska vi se om vi klarar det. Ah! Nu vill jag inte dö. Oh. Den här är nog den lättaste bossen. Eller... Ja, oh, lätt och lätt. Den är inte så... Oh, då klarar jag nästan ju. Nu får vi håret. Dö! Min lilla korv. Ja!
Yes. I am the ultimate life. Game over, Shadow. Game over, Shadow. Och sen när vi ska vara heroes här så kommer vi antagligen möta Sonic, sista bossen då. Jag kanske inte borde säga så. Jag säger det. Ah, ja. Nu sa jag det. Ja, där dödde ju Tails, eller döda han. Hon klarar ju Eggman. Sonic, I did. Och nu tror de att Sonic har dött. Awesome job, Tails. Men han lever. Sonic. Och han klarade. Och månen kommer inte att sprängas. Utan inte månen, jag menar planeten, utan den här då som Eggman har byggt sprängs. Och det blir ett riktigt slut på Sonic eller Heroeside. Och där har vi då Sonic. Och han ler mycket. Så där, det var Heroeside. Ja. Ungefär 9 avsnitt blev, eller 8 kanske blev. 9-8 avsnitt på en side, om man säger så, en sida eller story. Men i nästa avsnitt så kommer jag att börja med Heroeside. Men ni får ta och kolla på eftertexten här så, och lyssna på den här underbara musiken. Men när man har klarat Sonic eller Heroeside of Darkseid så kommer en last story sen. Och det är där den sista bossen kommer komma och sånt. Så ni får inte missa det efter Hero eller Darkseid. Men jag har slutat avsnittet här nu och ni får fortsätta kolla på eftertexterna. Så syns vi nästa Sonic Adventure 2 Battle of It. Så det är då Darkseid. Så ni får ha det gött. Så syns vi nästa avsnitt. Ha det gött. Hej då.